kvasta och häxligt välkomna till denna kanske smått legendariska häxkväll som för första gången någonsin kan ses från vardagsrummet eller köket eller taket eller garaget eller var du än befinner dig. Denna häxkväll kommer vi att bjuda på tips om smink och mat och häxigt uppträde överlag. Vi kommer få veta hur man bäst tar sig till Blåkulla. Det blir spådomar, det blir allt möjligt kan jag utlova. Mycket, mycket, mycket mer än det som jag rabblade upp här. Jag heter Överexan Ösa och det är jag som kommer leda er genom den här kvällen. Thank you.